Så att jag ska spela in föreläsningarna och lägga upp dem i efterhand. Så vi kör på det. Ja. Kul att det var så många här. Det är ju 3 timmar inplanerat schemat. Men som jag la på Canvas-anslaget så tänker jag bara prata ungefär en timme. Och sen får ni sitta och jobba. Och så ja, finns jag och hjälper er att svara på frågor. Och det är ungefär det upplägget vi kommer ha alla tisdagarna. Så det är ungefär 3/4 timmes föreläsning. Annars, generellt så är ju kursen väldigt praktisk för er del. Så mina föreläsningar kommer väldigt teoretiska. Och så får det ni då, det ni ska göra, det jobba själva, det är väldigt praktiskt. För DevOps, många när de tänker sig, vad är DevOps? Så tänker många det är verktyg, vi ska skapa CI/CD-kedjor, det ska automatiseras hit och dit. Och det var väl där någonstans DevOps började, men nu för tiden är det väldigt mycket mer och det är väl det jag då ska plocka fram på föreläsningarna, det mer teoretiska som handlar om hur man har arbetskultur och arbetssätt, så är det på arbetsplatser och sånt. Och det kommer jag då prata om på tisdagarna. Och sen så får ni då leka med verktygen, ja, resten av tiden. Den kan man klassa som en rätt så jobbig kurs, tror jag de före detta studenterna skulle säga. Det är mycket ni ska göra, det är många verktyg ni ska lära er. Och ja, sitta med och verktyg, alltid saker som går fel. Ni ska köra många kommandon i terminalen, något vill inte funka, okej. Mycket felsökning. Så det, jag tror det största tipset jag kan ge er, det är att lära er att leta i loggfiler. För alla verktygen, de spottar ut felen i loggfilen oftast. Och då är det där vi behöver hitta när vi då ska felsöka. Och det underlättar väl för många när de då inser att det är där man ska leta. För det är ju lite annat än när vi, ja i alla fall de 2 första åren när vi skriver mycket program själva så är det ju smått och det är så här vi bara startar upp det och så gör vi någonting med det själva. Medan så här mer seriösa stora program, då är ju logghantering en väldigt stor del av det. Och det är där man då hittar alla felen. Så kursen, kontinuerlig integration och driftsättning i molnet, som den heter, aka DevOps. Vad ska vi göra i den för någonting? Här är typ kursplanen, så det är då ni ska fatta vad filosofin är bakom det, så här det teoretiska. Ni ska lära er CI-kedjor, vilket jag antar att ni redan kan från tidigare kurser lite, när jag har gjort Continuous Integration och sådär. Continuous Deployment har ni inte gjort direkt, misstänker jag. Nej. Så vi ska då lära oss automatisera saker, vi ska prata lite om testning, för det är en stor del av det hela. Visualisering, dockor, det förväntar mig också att ni kan en del från tidigare kurser. Ni ska göra det, men jag tänker inte gå igenom så mycket om exakt hur det funkar. Versionshantering och sen mängder fler verktyg kommer detta handla om. Ja, om ni vill veta detta så kan ni läsa det själva. En typisk kursplan, vad ni ska känna till. Lite sådär. Ja, lite samma sak som det som stod överst, bara lite andra ord. Kursmomenten, så Common 01, det är ju då att ni får en färdig applikation av mig. Jag vet inte om ni redan har varit inne och kollat på Common 01 någonting. Har ni varit inne och testat att logga in på Azure Cloud som det stod i anslaget? Ja, bra. Och det var inga problem. Nej, perfekt. Så Common 01 ska vi då ta den applikationen ni får av mig och så ska ni driftsätta den på då en server vi skapar i Azure Cloud helt enkelt. Och vi ska skapa en CI-kedja på Circle CI. Det är väl typ det ni ska göra. Common 02, då går vi vidare och pratar om docker. Så då ska ni skapa en dockerfil för den applikationen ni får av mig. Så först när jag skulle göra kursen, då ville jag att ni också skulle utveckla ett projekt tillsammans, då, eller igenom kursen. Men då hade allting tagit för lång tid, så det funkar inte. Det är redan tillräckligt mycket med bara att lära sig att använda alla verktygen som är i kursen. Så 02 är det då, köra en dockerfil och ja, men det är väl typ det. Och så ska ni då uppdatera i utveckling eller produktionsmiljön, servern då, så att ni även kör dockerfilen där och inte kör den manuella uppsättningen, om man kallar det. 03, det är väl då man kommer lite mer till det folk tänker sig med DevOps. Då kommer vi in på Configuration Management, Infrastructure as Code, Continuous Deployment, fina buzzwords som allt är.
Så då ska vi helt enkelt via kod skapa servrarna på Azure Cloud istället för att sätta upp dem manuellt. Och vi ska gå över från att ha en server. I molnet så ska ni ha 3 servrar. Så man ska ha en Beanstalk-arkitektur som det kallas. Så då har man en server för load balancing som då pekar på en annan server där vi kör applikation. Och sen så har vi en tredje server som kör databasen. Så vi har då 3 databaser samtidigt. Och så ska vi då med hjälp av verktyget Ansible ska vi skapa servrarna och sen ska vi dessutom installera allting på servrarna så vi ska inte göra någonting manuellt. Är tanken här. Sånt är kul, men det kan vara lite klurigt. Det är jobbigt när saker går fel, för det är så här små kommandon som ska skickas från en data till en annan. Svårt att hitta, okay, vad det är exakt felet här och sånt. Och det är väl mycket så här instruktioner när ni läser dem. Det är bra att dubbelläsa alla kommandon ni ska köra, för det är så här, missar ni ett kommando, då kan det bli fel bit ner och då kan det bli jobbigt att hitta vad felet är och sådär. Så det är mycket felsökning i kursen kommer det vara för er. 04, då kommer vi kolla på monitorering. Så när vår applikation väl är uppe, hur vet vi när någonting går fel? Så då ska vi starta upp en fjärde server som ska köra program som heter Grafana och Prometheus. Så då ska vi då skicka data från de andra servrarna till den för att då visa upp med diagram vad som sker på de servrarna. Till exempel då hur mycket CPU används, RAM-minne, hur många requests kommer in till vår server hela tiden och sånt. Så vi ska då bara göra en väldigt liten del av det. Det finns så extremt mycket man kan göra där, olika saker man kan mäta och kolla på och väldigt många verktyg, så vi hinner bara göra väldigt lite vad man skulle kunna göra där. 05, där gör vi Continuous Security. Så när DevOps började, då var det väldigt mycket fokus på utvecklare och IT-operations-avdelningarna. Så då liksom, man gjorde det bra däremellan. Och sen så bara slängde man på säkerheten på slutet. Men nu försöker man då få in även säkerhetstänket i det här automatiserade flöden och kedjor. Så det ska vi kolla på hur vi kan analysera och testa vår kod för säkerhetsbrister som en del av vår Continuous Integration-kedja. Så där kan man då binda in lite med vad ni pratar om i IT-säkerhetskursen, tänker jag. 06, Container Orchestration. Så när vi jobbar med Docker, då jobbar vi ju oftast med en Docker-container som kör vårt program. Medan när vi jobbar med större applikationer, då är det oftast inte tillräckligt, utan då behöver vi flera instanser av den. Och då använder vi oss av Container Orchestration. De två stora är ju Kubernetes och sen Docker Swarm, vilket är då Dockers egna. Och vi kör Kubernetes i den här kursen för att när jag skapade kursen var det de flesta studenterna ville lära sig. För det är också det största men också det svåraste att använda sig av, kan vi ju säga. Så varenda år har jag behövt uppdatera det kursmomentet och det har alltid varit kaos att få det fungera. Kan vi ju säga där. Så det har alltid varit väldigt mycket, kursmomentet är väldigt mycket bara kopiera det som står och sen är ni klara. Så det har varit väldigt ofta feedbacken har varit att de vill göra mer själva. Testa på saker, men jag har inte hittat någon bra struktur på att lyckas med den just i och med att Kubernetes i sig är så stort avancerat. Och det tar väldigt mycket tid att faktiskt lära sig att använda det. Så vi får se om jag lyckas bättre i år. För jag kommer behöva om den där också. För tidigare så har ni skulle att sätta upp Kubernetes själva på egen miljö och sen så på en virtuell maskin uppe i molnet. Men nu till år så ska vi testa att köra Azures egna Kubernetes-miljö. Så att ni i princip bara skickar er container till den så att ni slipper sätta upp det själva. Men jag har inte kommit dit än, så jag vet inte hur bra det kommer att funka. Så vi får se helt enkelt, men förhoppningen är att det ska gå bra. Sen, till skillnad från andra Deep Web-kurser så är det inte projekt i den här kursen, utan ni ska skriva en uppsats. Men den är bara 3-5 sidor, så det är inget avancerat eller jättelångt. Så där är tanken att ni då ska skriva lite mer om den teoretiska filosofidelen som jag kommer att prata om. Och sen har vi då resten av kursmomenten då för att visa den praktiska kunskapen som ni ska ha med er från kursen. Och det är väl typ vad ni ska göra. Vad ni ska överblick så vad ni ska få lära er. Jag tänker att det mesta har ni inte fått göra, testa på några andra kurser. En fråga som jag kan fråga om. Ni har läst systemverifieringskursen, eller hur? Ja, med då SE. Fick ni lära er Pytest i den kursen som testramverk för Python?
Bra. För det är testerna skrivna i detta projektet också. Så. Ja, vi kan väl säga att kursen är ju en godkänt, icke godkänt, så det är ingen så här A till E-skala, utan det är bara att göra klart allting så får ni klara ni kursen. Kurslitteratur har vi ingen direkt, utan jag kommer att stå och prata om från kurslitteraturen, rättare sagt. Så i anslaget jag la upp igår så la jag en länk till en YouTube-video som jag spelat in tidigare för en annan kurs som jag hjälper till i. Så där, den föreläsningen baseras på denna boken här, The DevOps Handbook. Så denna är skriven av några av killarna som så här, kom på namnet DevOps och så här, var med och startade upp det hela. Så det är en sak med DevOps att folk kan inte riktigt säga att detta är exakt vad DevOps är. Det är väldigt upp till individen och företaget hur man då, vad man gör av det. Så därför har man då, finns det så 1000 olika DevOps-böcker och där de är olika definierade på olika sätt. Så det är då ett försök till det och där utgår de från The Three Ways, kallar de det. Och sen där jag kommer att prata om resten av föreläsningen i kursen utgår mycket från denna boken, Effective DevOps. Så jag har skrivit av några helt andra personer och där pratar de om fyra pelare istället för hur de ser på vad DevOps är och vad som ingår och vad som krävs och lite sådär. Och sen om man vill läsa mer kan vi rekommendera The Phoenix Project. Så det är en mer skönlitterär bok där de som skrev The DevOps Handbook har försökt göra en och så här, ge insynen av hur kan det vara att jobba på ett företag där de går från icke-DevOps till att då så småningom börja jobba med DevOps och sen sluta ha en fungerande DevOps-lösning. Så det utgår från ett företag som det går jättedåligt för och ingenting fungerar typ. Och så är det en kille som då får uppdrag att hur ska de lösa den här IT-organisationen så att den tjänar pengar och fungerar igen. Och så får man följa då hans resa hur han då så småningom kommer med på lösningar och vilket då är hur man jobbar enligt DevOps. Sen en bok som jag inte har på kontoret heter Site Reliability Engineering. Så många vill så här att många säger att det finns ingen roll på ett företag som heter DevOps. Utan det är bara, det är en arbetsfilosofi. Men folk vill ändå på något sätt visa upp att jag jobbar med sådana här verktyg och dessa sakerna. Så då har Google kommit på en roll som de kallar Site Reliability Engineer. Och den boken där försöker då Google förklara lite vad som innebär att ha den rollen hos dem och vad man gör och vad det innebär och sånt. Så det finns lite böcker, men det är ingen ni måste läsa. Men jag har med de flesta här. Ja, så var det en till bok, Securing DevOps. Så där om man gillar den här, få in säkerhet i tänket, så är det en bok som väldigt fokuserar bara på den delen. Och väldigt bra, väldigt praktisk. De här andra böckerna är väldigt, ja, mer teoretiska faktaböcker. Men just den Securing DevOps, där är det exempel, det finns ett GitHub-repo kopplat till det där man kan så testa, sätta upp allting och sånt. Typ så. Studieplaner. Det känner ni till sen tidigare. Det är samma sak. Ja, förutom det har jag lärt ingen inlämning nu på söndag. Utan jag slog ihop 01 och 02 som inlämning. Så det är då nästa söndag. Och sen får vi se om jag gör likadant för 3 och 4 också. Jag har inte kommit så långt än så vi får se. Vad ska vi mer säga? Nej, det var väl typ det. Så vi kan gå in på 01. Upplägget på den här själva KOMOM-sidorna, den påminner väl lite mer om jag tror, hur ni har det i JS-ramverkskursen än hur det är i övriga DBEB-kurser. Här är ju inte först läsartiklar, sen har ni video och sen har ni detta, utan här är mer uppifrån och ner, detta är allt ni ska göra. Så det är väl så här kronologisk ordning typ, börja uppifrån, jobba er neråt, gör det som står. Så först är en länk till ett konferens, pratade en kille som pratar om vad DevOps är, då hans synsätt på det. Han som pratar, han jobbar på Chef, vilket är ett verktyg som konkurrerar med Ansible som vi använder i vår kurs. Så han är med och utvecklar så här DevOps-verktyg och sånt. Väldigt bra. Det är lite labbmiljö.
Kommer inte ihåg riktigt vad det är nu, men det är inte så mycket. För ni borde ha allt sedan innan. Python, make-kommando, en terminalprogram för CircleCI. Och sen så, om ni då har Windows och Sygwin, så rekommenderar jag att man byter till BSL för att undvika problem. Det kan fortfarande funka med Sygwin, det är bara svåra är att veta om du gör det eller inte. Men det kommer om 01 felen brukar uppstå om det är fel. Så när ni ska installera alla paketen för projektet ni får av mig, så gillar inte Sygwin alltid det. Produktionsmiljö, Azure, videor. Så de här då, så första året och andra året så fick jag lite kritik på hur jag skrev de här texterna, vad ni ska göra. Först så har jag en liten text där och förklara vad det hela handlar om nu, och sen en länk till något ni ska då in och läsa om och sådär. Men då var det problem att hitta, för länkarna var så här insprängda i texten på detta sättet. Så nu har jag försökt att bryta ut de viktiga länkarna så att de är som en lista efter själva texten. Så oftast länkar som står i texterna, det är mer bara referenslänkar till vad det handlar om. Och sen så då listan som är under är mer då länkarna ni inklickar på dem och jobbar igenom de länkarna. Mer videor. Typ så, ja. Ja, så det börjar jag igenom. Lästips. Det finns mycket intressant man kan säga. Eller ja. Och läsa om och hitta om det. Det är så jäkla brett område. Och det finns så olika många verktyg som då gör olika saker. Så då försöker jag stoppa in sånt som kan vara intressant att bara känna till som lästips så här lite. Kan vi väl säga om det. Så här lite om commit-meddelanden. Jag misstänker att när ni skriver commit-meddelanden så gör ni lite som jag gör. Utan det är bara en mening typ lite snabbt sammanfattar vad man ska göra. Medan som jag bor ett företag, då är det väldigt mycket mer. Då är det mycket viktigare med commit-meddelanden. För då har man ju oftast, jobbar man på ett speciellt krav. Så då behöver man få in kravnumret i commit-meddelandet. Och man behöver mer strukturerade. Så då finns det en hel del hjälp. Så till exempel kan man då skapa templates för commit-meddelanden. Så man alltid får upp då mallen för vad jag ska skriva. Så hjälper den del. Så jag vill länka om sånt. Hur man då sätter versioner på verktyg eller på program. Så den vanligaste är ju typ så här V0,1. Det är en vanlig struktur på hur vi versionshanterar. Så då är det nollan innebär att man har fixat en bugg. Nej, den första siffran där är en bugg. Mellansiffran där är man lägger till funktionalitet. Sista siffran det är när man bryter bakåtkompatibilitet. Står den för då. Och det kallas semantisk versionshantering, kallar man den strukturen. Så jag försökte köra den lite i kursen, men inte riktigt, utan där ska vi. Ni ska också så sätta taggar på projektet när ni då committar hela tiden. Och då kör vi första siffran, den ska vara vilket kursmoment det handlar om ni committar till. Sen andra siffran och tredje siffran ska då vara efterliknad då ifall det är bugfix eller ny funktionalitet. Sen har vi The DevOps Roadmap. Och den är väldigt vanlig att använda sig av. Kan man få ner den här på något sätt? Många så här, okej, vad ska jag göra för att lära mig DevOps? För att, vad är det jag behöver kunna då? Så då är det några människor som har gjort en sån här roadmap för att visa upp det. Och jag har väl utgått från lite från den när jag gjorde kursen. För då, vilka delar är det viktigt att vi tar med att ni får då träna på? Så jag har då tagit den och sen så har jag fyllt i den lite. Jag har en jättevacker paintbild där man kan få se då vad det vi kommer att lära oss. Eller vad jag förväntar mig inte kan lite sådär med. Så steg ett är att ni behöver kunna ett programmeringsspråk. Så här är då de vanliga programmeringsspråket för typ DevOps-verktyg och sånt. Och vi kör ju då Python är det projektet ni får med skrivet i. Nästa steg är att förstå operativsystem, hur de funkar. Och där förväntar man lite att ni då kan det från vLinux-kursen, att ni fått lära er sånt där. Och sen så är det ju mycket terminal och sånt genom kurserna redan, så ni kan redan en del. Om man skulle vara sån här riktig site reliability engineering människa hos Google, då hade det varit en väldigt viktig grej. Och delvis då att vara mästare på nätverk och hur det funkar och minneshantering och virtualiseringstekniker. Men vi dyker inte riktigt så djupt ner i det.
Så vi håller oss till, ja, till den kunskapen ni kan om hur operativsystem funkar. Nästa grej, servrar. Det gör ni med vLinux, XAMPP, HTMLPOP och sådär. Så då har ni med fått redan lite. Vi kommer ju då köra en Debian-server i molnet. Så vi kommer också lära oss lite mer om hur vi hanterar servrar. Och så är det ju Linux. Vad har vi mer här? Ja, lite Bash, regex, scripting och sånt. Det är med lite överallt. Sen har vi nätverk. Där förväntar jag mig då telekomkursen att ni har fått en del där. Med IP-protokoll och allt sånt där. Tjofräs, vad det är för någonting. Sen kör vi ju, kommer vi att köra HTTPS-request. Kommer vi prata om lite. Vi kör SSH. Port forwarding gör vi inte direkt. Nej. Så det finns en hel del förutom det vi gör, kommer göra i kursen. Sen tycker man ska kunna reverse proxy. Det kommer vi göra. Vi kommer göra en forward proxy. Vi kommer att kolla lite snabbt på en brandvägg. Vi sätter upp det, vad det är för någonting. Vi kommer köra en load balancer. Vi kommer inte köra en cache-server däremot. Webbserver kör vi Nginx. Vi kan köra Apache. Det är väl de två stora, Nginx och Apache. Har ni jobbat med någon av dem i tidigare kurser? Nej. Det är helt nytt. Sen har vi Infrastructure as Code. Nu kommer vi till de mer typiska DevOps-grejerna. Infrastructure as Code, det handlar om hur vi skapar servrar via kod. Och som en underdel av det har vi då till exempel Configuration Management. Och där har vi hur vi då installerar saker på servrarna efter de uppsatta med hjälp av kod. Så det finns ju specifika program för Infrastructure as Code. Och då har vi till exempel de här Terraform, CloudFormation och Pulumi. Jag vill få in Terraform i kursen. Men jag har inte hittat ett bra sätt att göra den. Men det kanske kommer vara så att ni kommer få Terraform-kodet av mig i COMM03 som ni bara ska köra. Och så kommer det då skapa servrarna i Azure åt er. Men annars, så som jag tidigare, det är att vi gör det med hjälp av Ansible. Som vi kommer använda oss av då för att installera allting på servrarna. Det kan vi också använda för att skapa servrarna. Men det är inte gjort för det, så det är inte lika bra som Terraform är. Containrar, kör vi Docker. Och då Ansible för Configuration Management, installera saker på servrarna. Kubernetes, Container Orchestration. CI/CD kommer vi köra CircleCI. Jag vet inte. Tidigare kurserna har använt Travis, Jenkins i dem eller CircleCI. Något. Monitorering, nästa steg. Infrastruktur. Där kommer vi då att köra Prometheus och Grafana. Så Prometheus är för att samla in datan. Och sen är Grafana för att visualisera datan vi har samlat in. Annars de populära där. Nagios är rätt så populärt för det. Men det är ett väldigt stort avancerat program. Så det är inte, vi kan inte sätta upp det. Application monitoring. Då handlar det mer om, ja, vad ska man säga, få ut data om hur ens applikation används. Men det är svårt att hitta bra information om det och hur man sätter upp det på bra sätt och verktyg. Och så vi har inget sånt i kursen. Sen har vi log management, vilken är en enorm del av detta också. Men det är programmen för det är också väldigt stora och kräver väldigt mycket för att sätta upp. Så vi har inte tid för det heller i kursen. Men annars så är Elasticsearch ett väldigt populärt verktyg för det. Så det är vad man kommer jobba med DevOps och sånt. Så misstänker att man kommer komma i kontakt med det verktyget i alla fall. Sen har vi Cloud Providers och där kör vi då Azure Cloud. Det är typ det. Så det här är alla sakerna vi då ska lära oss i kursen. En hel del. Sen är det ännu mer egentligen då. Ska vi lära oss på några veckor. När jag har valt de här verktygen så har jag satsat på att de ska vara open source. Och lätta att använda. För många av verktygen är väldigt komplicerade att sätta upp och få fungera och sådär. Så för många verktygen behöver du ju då egna servrar på bara för att köra dem och sånt. Vilket jag då vill undvika. Och det, ja, och så ska de vara populära. Och det tror jag är lyckats rätt så bra med. Så verktyg som faktiskt används ute i arbetslivet. Det har jag fått höra från
studenter som har gått ut, som den har varit på arbetsintervju och sånt, de har varit imponerade av alla verktygen och sånt de har fått använda sig av i kursen. Så det kommer se bra ut på CV:t sen. Ni kan ni skriva upp allting ni har fått testa på här. Så. Uppgifterna kommer om 01. Där ska ni lägga till funktionalitet. Så ni får ju ett projekt utav mig. Och den länken där. Introduktion till DevOps-appen. Så det är baserat på en tutorial för Flask. Denna tutorial är typ standard för att någon ska lära sig hur Flask för att skapa ett riktigt stort projekt. Så finns denna där de går igenom väldigt många saker. Så jag har tagit delar från den och då byggt en mikroblogg som de kallar det. Och kör då. Så tanken är att ni ska 01 lägga till funktionalitet så man kan följa andra användare i applikationen där. Och då finns det en guide på hur ni gör det. Den där. Den tar igenom det. Sen ska ni driftsätta den nya applikationen på er server. Ni ska köra CircleCI på GitHub repo och så ska ni då sätta en version på det. Det är det ni ska göra den här veckan. Så tänker vi kolla lite snabbt på applikationen också. Så går till GitHub, DBWeb, mikroblogg. Så det första ni ska göra är att ni ska forka repot och då klickar man på den lilla knappen där uppe. Och det är ju då så att ni kopierar det så att ni får det på ert egna konto. Så att ni inte försöker pusha till mitt repo. Det är tanken. Repot innehåller väldigt mycket saker. Väldigt många filer och sådär. Det finns README där jag försöker stiga igenom det. Så när ni ska sätta upp det så får ni börja med att forka det och sen klona det. Vilket jag redan har gjort. För att detta ska gå lite snabbare. Någon som har problem med synen? Eller duger det här? Bra. Nice. Så kan vi se gå igenom mapparna lite. Enspel-mappen här. Finns det redan en del kod och ni kommer att skriva kod där i Common 03 och framåt. Docker-mappen, den är tom och nästa vecka ska ni då fylla i med Docker-filer där. Sen har vi Kubernetes som också är tom där ni ska lägga till saker i 06. Migrations, det är för att hantera databasen. Så ni får ju kodet av mig. Och där använder vi oss av SQL Alchemy som ORM. Vet ni alla vad ett ORM är för någonting? Object Relationship Mapper. Så är det då hur vi kan skriva en klass i vår kod. Och så har vi då en ORM för att jobba mot databasen mot en tabell som då är uppbyggd på samma sätt som klassen då för att stoppa in data och sånt i den. Men sådana URMs, de förutsätter att det redan finns då en struktur byggd i databasen. Vilket det här migrations gör och löser åt oss. Så då kollar den vilka klasser vi har. Och sen så skapar det, bygger upp vår databas. Som då vår URM sen kan jobba mot. Så det är ingenting ni kommer att behöva in och ändra eller pilla i. Ni ska bara köra ett kommando som då använder sig av det som finns där. Typ. Requirements. Vi har en del olika filer beroende på vilken miljö vi befinner oss. Du menar sådana här, när det börjar bli större program och större kedjor och sånt. Då har vi ju utvecklingsmiljö, produktionsmiljö, vi ska ha stagingmiljö och vi ska ha continuous integration-miljö och sådär himla många olika. Och då vill vi ju installera olika verktyg beroende på vilken miljö vi befinner oss i. Så här har vi då lite olika filer för det. Så produktion, ja, då har vi själva det som behövs för själva programmet. Då har vi deploy, där behöver vi då Ansible-sakerna för att kunna skapa vår miljö och deploya koden. Test, har vi då testverktyg, Pylint, Pytest. Vad är det mer? Dev, jag installerar bara test och deploy. Scripts, här har jag skrivit Bash-script som ni kan köra på virtuella maskinen denna veckan för att snabbare kunna sätta upp applikationen. Det är en del kommandon som ska köras. Så här finns det en liten beskrivning på hur du kör dem. Så här då kommer eller skript för 10 första minuterna på en server som ni fick göra i Java JS-ramverk, tänker mig. Ni fick göra det. Skapa användare, ändra bandväggen, installera program. Och sen så är det då skript för
att sätta upp själva programmet, installera Nginx, fixa config-filer för det och så vidare. Men det finns även en artikel här som gör det manuellt. Och här har vi testerna. Vi har ju då enhetstester och integration-tester. Vilket jag är förväntad med att ni alla vet vad det är för skillnad på det. Enhets-integration-tester. Det var väldigt lite nickande här. Enhetstester, då testar vi en liten sak oberoende av sina dependencies. Integration, då ska vi testa sakerna tillsammans. Då har vi kvar deras dependencies. Så till exempel, om vi ska skapa en användare via ett enhetstest, då har vi ju inte någon faktisk databas. Utan då testar vi ju bara vår Python-kod för att skapa en användare och sen så skickar den till ingenting. Medan om vi kör integration-test, då förväntar vi oss att det finns en databas bakom. Och då vill vi ju faktiskt kolla att det finns någonting i databasen efter vi har skapat den. Nej, okej. Okay. Det var så mycket ni lärde er sysslar. Det är lite config-filer. Intressant det här. Make-filen finns där en hel del bra kommandon att känna till. Make, help. Det här kommandot kan vi ta komma om 03 för att intressant där. Make validate, validerar vi koden. Ni ska lägga till så att man kan validera Docker-filer, men det är 05, men nej, nästa vecka kanske vi gör det. Integration-testerna, enhetstesterna, vi kan testa en speciell fil. Test kör både validering och enhets- och integration-tester. Install, den installerar prod ser det ut som. Install dev, installera dev, installera test, install deploy, installera deploy-filerna. Typ det, underlätta ha make-kommandon, därför har vi det. Det är först, tror jag det är 05, ni ska in och ändra i den själva. Så fram till testet behöver ni bara känna till att de finns. Det är väl det, ja. Så då testar vi starta upp applikationen. Så här har vi hur vi gör det i readme-filen. Vi skapar en virtuell miljö. Jag har redan gjort det. En venv. Kommer ni ihåg från Python vad det är för någonting? Nej. Vi kan installera paket globalt. Men det vill vi inte göra. För vi installerar det lokalt. Så då skapar vi en virtuell miljö där vi installerar alla Python-paketen. Så att vi kan då ha flera Python-projekt. Som då kan köra olika versioner av paketen. Så skapar vi en sån, aktiverar den och sen installerar vi då paketen där i. Så där skapar vi den, där aktiverar vi den och där installerar vi paketen. Jag har redan gjort det för att det kan ta väldigt lång tid att installera allting om man inte har en bra dator. Och den här datorn är så där, så jag har redan gjort det. Det här är då problemet man kan få om man kör med Windows och Sygwin. Att den ska installera kryptografipaket någon gång från säkerhetssaker. Och då kan man försöka installera något av allt detta i Sygwin och då funkar det ibland, men för vissa hjälper det inte och vi har inte listat ut varför eller någonting om det egentligen. Så därför rekommenderar VSL istället. Sen behöver vi bygga vår databas. Nu behöver jag aktivera virtuella miljön där vi installerat allting. Och då kan vi köra Flask DB Upgrade. Så då kommer det skapa en SQLite-fil i mappen där vi står. Och då skapa tabeller i den som motsvarar våra klasser. Så det ser ut sådär om man lyckas med det. Så nu har vi en app.db, vilket inte fanns här innan. Det, ja, så har ni inte. Så då har den skapat tabeller för en användare och ett inlägg på mikrobloggen vi gör då. Typ så. Det finns en del fler kommandon ni kan köra, men den borde ni inte behöva än. Sen när ni lagt till den nya funktionaliteten, då ska ni då lägga till att kunna följa. Så då behöver ni utöka klassen som finns.
Och då behöver ni så småningom också uppdatera databasen för att den ska kunna hantera det typen av data. Så då gör man så här, typ ett, då gör man en migrate. Då lägger man till ett nytt lager på sin databas. Hierarki. Så kör man där, skickar in ett meddelande, typ som ett commit-meddelande. Och sen så kör man upgrade för att faktiskt då säga till den att ändra på databasen. Men annars än så länge så borde bara det funka för att skapa allting. Och det är så här nere, det är bara om någonting går fel, vilket händer ibland. Så migrate, jättebra när det funkar. Sen ibland så bara vill det inte funka och då bör man göra om allting. Så då bara raderar man filen typ och så kör man init och migrate och upgrade. Men det kan vi ta då. Vi kan köra make test. Se så att allting fungerar. Lite långsam där. Sen bör vi berätta för Flask vilken filen ska utgå från och vilken typ av miljö vi sitter i. Så nu är vi bara utvecklingsmiljön. Den här datorn var inte pigg idag. Så nu körs valideringen. Tar väck lite loggfiler. Kör vi in ett test då. Och sen kör vi integration test då. Och det gick igenom. Så ni ska lägga till test och sen för den nya funktionaliteten lägga till också. Men det går så igenom i artikeln som är där. Sen kör vi då export på dem. Så det är mikroblogg. Det den gör det är att den skapar vår app helt enkelt. Vilket utgår från appmappen. Det är då all koden för vår själva vår projekt ligger. Sen ska vi bara kunna köra Flask Run. Och då startas ju en development server. Så den använder vi ju inte sen när vi faktiskt kör i produktion utan då behöver vi Unicorn, jag vet inte exakt hur man uttalar det, för att köra det hela. Inloggsida, så då måste vi registrera ett konto för vi skapade precis databasen. Så vi bara kör. Så det är så här vackert, så här kan vi göra ett inlägg. Hej. Och sen så har man en profil. Och man kan ändra sin profil om mig. Typ så här. Och sen här ska man då kunna se alla användares inlägg. Och så ska ni då kunna lägga till att man ska kunna klicka in sig på en användare och ska man klicka på en follow-länk här. Så då ska man också se den användarens inlägg i sin egna flöde här nere. Det är inte större än så. Väldigt lite. Det spottas ut lite loggsaker också. Har vi något mer att säga om det? Den här stora guiden som jag visade. Eller länka till den här Flask Megaton. Ni borde inte behöva gå in i den och läsa i den. Men om det är någonting ni är intresserade av hur det funkar och så här så finns allt det i denna. Om man vill veta mer. Men annars så där ni ska in och göra som uppgifter och sånt där. Det finns förklarat i artiklar och sånt. Hur ni ska göra det och vad det är. Någonting mer. Typ det. Vi kan prata lite om testerna kan vi kolla på. Fick ni lära er mockning i sysvär? Det var någon som nickade. Bra. Vi använder till exempel mockning när vi kör innestester för att vi då ska bli av med våra dependencies. För då behöver vi ju, vi behöver få att kunna köra programmet även om vi inte har en databas där. Så då behöver vi ju mocka att den existerar. Så då skapar vi låtsasobjekt. Som vi då Python tror att den skickar datan dit. Men så är det bara någonting som äter upp den datan istället. Så i test. Och vad var det sen? Unit models test user.
Här har vi fixtures. Kommer ni ihåg det från Sysvär? Inte bra minnen i gänget här. Nej. Fixtures, det är att vi kan förskapa någonting som vi sen vill återanvända i alla våra testfall. Så här skapar vi en fixture som heter user 1. Den bara skapar ett användarkonto. Det är ju bra att ha när vi ska skapa tester. Slippa börja skapa användare hela tiden. Så då kan vi bara skriva user 1 som en parameter här. Så då är Pytet så smart att den letar igenom alla sina fixtures som är skapade. Och som då finns med samma namn. Då skickar den tillbaka vad den returnerar här. Så här får vi då detta användarobjektet till detta testet. Så då kan vi då bara kolla att det är rätt e-mail, användarnamn och about me och sådär. Väldigt smidigt. Så det finns en del sådana. Här finns till exempel i conftest. Där finns ännu fler. Där är vi då lite större. Så conftest, där brukar man lägga fixtures som ska gälla för alla testerna. Lägger vi dem. Och sen kan man då ha små fixtures mer i de specifika testfilerna som bara används där. Och den hittar automatiskt den här conftest-filen. Den letar alltid efter den, så man behöver inte lägga till att den finns någonstans eller sånt. Hade vi sen, vi hade ja, i app models check password. Sen när vi skriver tester så förväntar ju sig då till exempel att vi ska kunna skicka data till en logger för att hantera då loggfiler. Men det beror vi inte om när vi skriver testerna, så vi vill inte skapa någon sån, eller vi har inte gjort det. Så den kan inte skicka det någonstans helt enkelt. Och det är mer sånt tillfälle där vi behöver mocka det beroendet. Så då när vår test anropar den här debug-funktionen, så behöver vi ha någonting som tar emot det så att det fortfarande går igenom. Och det kan vi då se i vilken det borde vara. Nej, det var inte det. Det borde vara integration. Eller? Off. Jag hittar inte den. Vi skippar den. Här till exempel kan vi se ett exempel på databasmockningen, hur den funkar. Så det är ju i koden app of forms. Där importerar vi ju användare som då har en koppling till vår databas. Men vi har ju ingen databas, så då måste den ta ner filerna hela tiden. Så då vill vi bli av med den. Så här skapar vi då ett mockobjekt som skickas in till den parametern. Så nu i koden där så används inte faktiskt användare, utan vi skapar då ett, det är det här fantastiska med Python och mockning, att man bara skapar ett magiskt objekt som man kan forma hur man vill helt och hållet. Så på den här användaren säger vi att det finns en funktion som heter query på den. Och från query-funktionen säger vi att det finns en funktion som heter filter by. Och när man anropar den funktionen så kommer vi returnera värdet för first, vilket är den här. Mock. Så vi skapar till mock-objekt. Så det är där. Nej. Test. Här har vi den som, så på använda klassen då, den har bara ORM, så försöker vi då querya databasen. Vi vill hämta ut alla användare som finns. Sen så vill vi då kolla om det finns en användare med ett specifikt användarnamn. Men vi kan ju inte göra allt detta då i och med att vi inte har en databas. Men vi behöver fortfarande kunna anropa alla dessa sakerna. Och det är det vi kan göra så vackert med denna raden här. Det finns en query-funktion och på den finns det filter by, och när den anropas returnerar vi det här mockobjektet. Och när man anropar first på det mockobjektet så ska vi returnera namn. Det är så bra. Vi bara slänger bort det, döljer allting. Fantastiskt.
Så det kommer ni kolla på lite när ni skriver testerna för mig. Annars är det väl inte så avancerat. Det jobbar väl lite med integration tester. Det är att vi behöver typ en sån här. Vi behöver en klient. Flask är ju så här ett avancerat program. Man har någon app-kontext för att man då ska kunna skicka requests till den. För det är ju någon slags server för att hantera saker. Och då vill vi ju kunna testa det. Men det är rätt så bra med Flask att de skickar. Man får med sig ett testverktyg för att just testa det. Så här kan vi då testa att skicka ett request till vår Flask-applikation. Så här går ut och indexsidan. Och så kan vi då kolla tester baserat på om man gör det. Så allt det här då baserat på att vi skapar en fixture här någonstans där. Att vi då skapar en sån här klientfixture som då returnerar en testklient för oss. Ja. Ni kommer att läsa mer om det så småningom. Det var allt jag skulle säga idag. Vad ska vi ta med oss från detta? Kolla loggfiler. Det är väl, läs kommandona en extra gång när ni gör dem. Kolla att ni inte hoppat över ett kommando. Många kommandon ska ni skriva i denna kursen. Mycket terminalarbete. Några kommer tycka det är roligt. Några kommer tycka det är mindre roligt. Så är det. Men annars brukar de vara nöjda med kursen överlag. Kommer inte ihåg vad vi har fått i kursvärdering poäng. Då är det 3,5 kanske. Rätt så stor kurs. Problemet är ju för många är ju det här hela är att någonting går fel. Sen kan det ta väldigt lång tid på att hitta vad det är som har gått fel. Där kan man spendera väldigt mycket tid. Ja. Finns i chatten. Skriva där. Hjälpa er och sådär. Men mycket felsökning. Läs felmeddelanden. Läs logfiler. Det är väl det viktiga. Så nu är det väl bara att börja jobba, ja. Skulle jag säga. Säger vi hej då till kameran också. Hej då.